Nu är det så här. Här är våra husdelar. Bibi. Ja. Bibi. Nej, men... Vad fasen? Inte stöta det. Ah! Nej! Nej. La, la, la. Laura, du måste hoppa ner. Lilla rullet ner, Laura. Ja, men jag kan inte. Jag måste hålla i bitarna. Idag så ska vi göra pepparkakshus-challenge! Världens längsta ord. Det är alltså en tävling där man ska göra ett pepparkakshus. Ja. Ett fint, roligt, härligt, inspirerande hus. Ja. Mm. Och den som gör snyggast vinner. Ja. Exakt så. Det är din bäst. Exakt så. Vi har delat upp oss i två lag. Och alltså, jag är lite orolig för dagens tävling för att här i Portugal finns ju inte de här färdiga, alltså nej, typ, vad heter det, mor Annas hus som man bara sätter ihop. Nej, precis. Ja. Det finns... Heter det så? Mor Anna? Jag har ingen aning. Jag tror att det är farmor Anna. Eller är det inte på Annas pepparkaka? Ja, ja, men det... Strunt samma, det finns inte här. Portugiser äter inte pepparkakshus. Nej. Bygger inte pepparkakshus. De äter typ inte ens pepparkakor överhuvudtaget. Så är det. Mm. Ja. Så att vi måste börja med att rita upp hur våra hus ska se ut. Ja. Ja. Du har förgjort en deg. Ja, jag gjorde en deg igår. En jättestor degsats. Så att den är redo. Mm, mm, mm. Och vilka är lagen då? Jag och Alma. Ja. Och bästa laget. Och mamma och Lauris. Va? Får ni inte hjälp av henne? Ja, hon är världens bästa maskot. Vinnarmaskotten. Ja, men okej. Men vi delar upp oss och börjar jobba lite på husdrömmarna då. Mm. Det är därför det ligger så mycket papper här. Men jag tycker att vi ska gå till köket. Ja, vi går till köket och ni stannar här. Fort. Hejdå! Laura fattar ingenting. Vi har haft lite olika idéer. Först så tyckte Harry att vi skulle ha ett skräckhus. Poppy Playtime. Mm, och sen så var du inne på sushi-restaurang. Mm. Och sen så har vi funderat jättemycket på vilken form. Och så kom vi fram till att enklast är att bara gå och skriva ut såna färdiga former från nätet. Mm. Så det har vi gjort. Så ska vi satsa mer på själva pyntandet. Mm. Och vad ska det bli för typ av hus nu då? Vet vi det? Harry's Toys Affair! Aha! Vi får se, vi kan komma att ändra oss en gång till tror jag. Men här har vi i alla fall lilla Harry, eller hur? Ser man det där i ljuset? Du. Mm. Ska du berätta vad du gör? Jag gör en hatt till mitt och pappas Muminhus. Tada! Nu. Ja, det är läskigt med saxen, ja. Den är väldigt vass. Nej, Harry, busunge. Och du äter godis, fastän det inte är lördag. Får man göra det? Nu är det så här. Mamma och Harry tror att vi kommer göra ett likadant pepparkakshus som dem. Få se. För att vi har tagit de här papperna. Men egentligen så har vi gjort så här hur vi ska lägga degen. Så här är för taket. Så här. Precis. Och nu ska vi göra för själva väggarna. Så. Jag bara ritar här. Alma. Mm. Vilken bit ska vi få? Den här tänker jag. Ah, den stora. Va? Jag trodde de var lika stora. Får se. Jo, men de här är ju lika stora. Sådär.
Dags att kavla. Är du nöjd? Ja. Vi saknar skorstenen bara. Den är i ugnen. Ja. Ja, vad är det där för något? Ja, men du får ta ut nappen om vi ska höra vad du säger. Nej, det vill inte visa den. Stopp, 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 stopp! Harry, du ska nog rädda den där från Laura. Nej! Vad är det som händer? Våra husdelar, de spricker och går sönder. Och trillar av. Våra... Det gör så avancerat. Nej, men det här, alltså, det här kommer inte gå. Säg aldrig, aldrig. Inte stöta till. Nej! Nej! Det här måste gå att laga. Allting går att laga, speciellt i Portugal. Allting går att laga. Husen är snea av vinda och de går ändå att laga. Laura gjorde sönder våran nygräddade skorsten. Laura, det är en bonse! Den går nog att få ihop ändå, tror jag. Hoppas jag. Nu har vi alla våra bitar. Gud vad jag ser ut i håret, alltså. Det är så varmt när man står så där vid ugnen. Eller vad säger du? Ja. Du ser också lite brädbiten ut. Vi började att försöka sätta ihop våra bitar med kallt sånt här baking glue. Mm. Var det en bra idé? Nej. Nej, jättedålig idé. Så nu har vi haft en i vattenbad. Alltså gud hur jag sitter. Ja, det här med att ha Laura på sitt lag. Det tycker jag man ska få ett handikapp för. Ska vi sätta ihop det nu då? Med varmt sånt där baking glue. Mm. Kör lite där. Nu är den lättare va? Mm. Är den fortfarande lite hård? Ja, vänta. Oh, så här och så här. Så nu. Okej. Okay. För att innan den hade varit i vattenbad, den var stenhård. Oj, vänta. Så, då har vi lite lim. Så sätter vi där. Oh, två väggar. Så nu sätter jag en sån också. Nada! Så. Nej. Jag tar inte den. Vill du ha den? Mm. Oj. Såklart hon vill. Vi kan ta den där. Ja. Men undrar hur lång tid det tar för att stena då? Torka, det står inte. Oh, det här är våran sida med en dörr. Den ska vara där. Ska vi limma på den? Ja. Mm. Jo, jag tyckte att den här gick ganska smidigt nu. Ja. Mm. Så ser det ut. Nada. Ja, du vill ha den. Men vi behöver den som ett litet så här, en vikt där. Okej, ta den. Ska du hoppa ner och gå till pappa och dem kanske? Och bara, hejdå. Så, nu Harry. Det här ska bli vårt tak. Utan aluminiumfoliet då. Ja, det är ju målet, att du ska kunna lyfta på det.
Men alltså det här kommer inte bli ett torrt idag. Jag vet inte hur. Alltså det här är världens bästa dag för Laura. Hon bara går och pular och fixar. Och hon älskade att hålla på och kavla. Gud, ung. Åh, ska du baka muffins nu? Baka, pappa. Ja. Jo, det här ska bli intressant. Ja, nu ska ni också börja sätta ihop. Ja. Men alltså. Ja, mamma är här. Jag har aldrig gjort ett sånt här avancerat. Nej, men jag snackar. Oj, nu ser jag att vi får huggna huvuden. Vi kanske ska höja kameran. Vi får sätta oss ner. Ja. Jag ska hämta fler delar. Nej, men det är ju otroligt hög ambitionsnivå från er sida. Ja då. Vi sänkte kraven istället. Tog ritning från näset bara. Oj, de är olika höga. Va? Hur kunde de bli det? De är utskurna i samma bit. Nej, men det här kommer bli så bra. Mm. Harry, jag behöver din hjälp. Taket. Jag tar den mest tåliga biten. Men vänta. Och sådär. Vänta. Förlorar inte. Harry, jag behöver din hjälp. Alltså, jag behöver din hjälp. Man sluta skratta på det där spöksättet. Man hör paniken. Den är ren och skär. Nej. Oh my god, Laura. Nej. Laura, du måste hoppa ner. Laura. Ja, men jag kan inte. Jag måste hålla i bitarna. Vårt pepparkakshus börjar kännas mer och mer som deg. Ja, jag känner också det att bitarna är lite så här blöta. Nej, men alltså. Oj, din gubbe får du vänta med. Så bröt min gubbe för tiden. Harry bara sitter och fokuserar på en liten gubbe han gör medan jag kämpar med huset. Han amputerar bort sitt eget ben med flit. Men alltså jag pratade med en förälder på svenska skolan här i Portugal som jag känner. Och så berättade jag att vi skulle göra pepparkakshus. Och han var så här, ja då får ni skynda er på för att de håller inte så länge. De liksom faller ihop på grund av luftfuktigheten. Mm. Och det verkar stämma. Alltså det är väldigt mycket fuktigare här inomhus också. I Sverige kan ett pepparkakshus hålla hela vintern. Men här, glöm det. Alltså här håller jag knappt en vecka. Nej men... Vad fasen! Nej! Nej men... Nej, men vad stökigt. Ska jag hjälpa er? Nej, det är för sent. Vi har ingen ingång till huset, Alma. It's Christmas and some kind of love, my friend. Pick up some candy canes and hang a wreath on your door. Outside snow's glistening. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Vi är klara. Woohoo! Eller nästan klara. Alltså solen går ner klockan 5:20 i Portugal. Bea. Mera? Mera pepparkakshus? Nej tack. Nej. Vi är klara. Vi har ställt oss i det ljusaste huset. Nej, det ljusaste rummet i hela huset. Ja. För att visa våra kreationer. Ja. Varför gjorde du så där? Inget, det är bara så varmt. Ja, det är så varmt från ugnen tidigare. Nej, men det här har varit en av våra varmaste och svettigaste och stressigaste och kladdigaste inspelningar. Ja. Men när vi klipper så ser det nog inte så hemskt ut. Nej. Ja. Nej. Okej. Vem börjar presentera sitt hus? Jag och mamma. Okej. Och Laurit? Du minns väl historien? Jag minns historien. Jag ska flytta fram huset så ska du få berätta. Det var en gång en leksaksaffär som hette Harry's Toys.
Och den var skapad av själva Harry. Fast en vacker dag så rasade taket in. Och då var det kört. Så han körde på och delade alla presenter till de barnen som levde i stan. Och från sen dess så heter den Harrys Ryn. Bra! Så här ser den ut. Just det. Taket var svårt att få på. Otroligt. Ja, det bara gled av. Det var en gång en lycklig muminfamilj som levde i ett stort muminhus. De älskade julen och just den här julen hade de köpt riktigt många presenter. Men några inbrottstjuvar tog sig in och tog alla presenter. Muminfamiljen blev ju jätteförkrossade så att de drog därifrån. Och sedan rasade taket in och i stort sett hela huset typ sprack. Ja, och nu vet vi inte vem som bor här. Det hänger lite julgransbelysning och annat här. Precis. Varje vinter så tänds den dom upp. Ja. Och här kan man se spår från inbrottet. Ja. Stege. En stege som står här. Och nu är det ni där hemma som bestämmer vilka som har vunnit dagens challenge. Ja. Team Harry eller Team Alma? Kommentera nedanför. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Tummarna upp. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra. Tills vi ses nästa gång. Vi ses. Hej då.